Fotboll 15 mars 2018 klockan 19.37. Zlatan är välkommen att höra av sig om han vill komma tillbaka till landslaget, säger förbundskapten Janne Andersson. I en ny intervju hintar 36-åringen återigen om en landslagscomeback lagom till VM. Om jag vill kommer jag att vara med där, säger han till Reuters. För 2 veckor sedan öppnade Zlatan dörren för en comeback i landslaget. Jag saknar landslaget. När man väl spelat 20 år och inte är med utan ser de andra spela är det svårt, sa han till Sportbladet. Åt Sveriges förbundskapten Janne Andersson sa på torsdagen att Zlatan är välkommen att höra av sig till honom om han är sugen på att komma tillbaka till landslaget. I en ny intervju med nyhetsbyrån Reuters, som gjordes i samband med ett reklamjippo, hintar han återigen om en comeback till sommarens VM i Ryssland. Tankarna finns där hela tiden, om jag vill kommer jag att vara med där, säger han. Snart tillbaka efter skadan. Zlatan skadade knät i förra årets Europa League-kvartsfinal mot Anderlecht och gjorde en första comeback i november. Men i matchen mot Burnley på annandag jul tvingades svensken återigen kliva av skadad och sedan dess har han inte spelat en minut för Manchester United. Enligt Reuters väntas han snart vara tillbaka i spel, när jag är redo att prestera. Det är bara det handlar om, säger han, tanken är att fortsätta spela. Zlatan fick även frågan om en eventuell flytt till Kina, USA eller Mellanöstern efter att kontraktet med Manchester United går ut i juni. Jag vill fortfarande spela. Det är inget jag kan bestämma nu, men tanken är att fortsätta spela. Ladda ner Sportbladets egna app, du också klockan 00.20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.